Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet. Jag står med Hyundai Ioniq 6, denna streamliner som ska komma över 600 km om man har rätt version. Den här bilen har jag fått låna av RA Motor här i Uppsala, så stort tack för det. Och under den här dagen som jag har bilen så måste jag göra ett räckviddstest, och det är det vi ska göra nu. Vi ska köra 90-120 och se vad den här bilen förbrukar. Just den här bilen är en all-wheel drive, det är alltså dubbla motorer i den. Och då blir VLTP:n lite mindre, 583 km för den här versionen är det som gäller. Och motorerna har en total effekt på 239 kW, 325 hästar. Och batteriet är på 77,4 kWh brutto, 74 kWh netto. Och det finns väl egentligen inte så... Jo, däcken ska jag berätta också. Det här är Pirelli P-Zero 245 40 20 som har kommit på den här. Inte det, en lite mer performance-däck. Det här är ingen performance-bil så. Men de går säkert alldeles utmärkt för dagen till ära. Ska vi se vad temperaturen är då? Det är 5 grader ute. Solen skiner. Det blåser inte särskilt mycket. Vilket är jätteskönt för det har blåst hela helgen. Men nu är det måndag. Vi är up and running igen och vinden har avtagit. Så att vi sätter oss i bilen och så drar vi upp till Tierp i 90 km i timmen. Så där, trippen återställd. Enligt bilen ska vi komma 296 km. 79% i batteriet, level 3 på enpedalsläget. Ska vi bara sätta på någonting och lyssna på då? Som det senaste avsnittet av Elbilsveckan kanske, som Peter Esse och jag kör varje vecka. Nu lämnar vi Uppsala och så åker vi upp till Tierp istället. Jag har kommit till Tierp nu och har precis svängt av E4 här, och förbrukningen är ganska hög får jag väl ändå säga. Vi har 19,9 kWh per 100 km i förbrukning, och enligt bilen har vi åkt 53,8 km. Som sagt, jag kan tycka att det är ganska hög förbrukning. Å andra sidan så är det ganska kallt idag som sagt. Ska vi se, det är 6 grader ute. Så att det är ju ingen vidare värme. Batteriet var kanske inte helt optimalt tempererat också när jag började köra. Jag hade ändå kört en bit innan och sen hade jag satt den på laddning. Så att batteriet skulle inte vara iskallt liksom. Men det kan nog ha en del med saken att göra. Nu ska vi åka tillbaka till Uppsala så ska vi se vad förbrukningen landar på här sen. Fram i Uppsala då, och vi har åkt 107,9 km enligt bilen, men sträckan är 110 km exakt, så att det är det jag kommer räkna på sen. 17,9 kWh per 100 km i förbrukning blev det, så att det är märkbart skillnad när vi åkte söderut. Rullar ju neråt, förlåt, än när vi åkte norrut mot Tierp. 204 km ska jag komma. Jag har 57% i batteriet. Men nu tänkte jag gå på toa och då tänkte jag passa på att ladda lite under tiden. Och sen så ska vi åka 120-sträckan och se vad den går för då. Sådär ja, 71% i batteriet. Då ska vi fara härifrån då. Så ska vi ta oss samma sträcka igen då, fast i 120 den här gången då. Och se vad den går för då. Då är det dags att vända igen i Tierp här, och då tar vi och släpper på hastigheten här. Enligt bilen har vi just nu åkt 53,4 km. Nu 53,5, vart det nu? Vi har en förbrukning på 25,2 kWh per 100 km. Det är ganska högt, det får man väl ändå säga. Nu använder vi ju, kör vi på level 3, och vilket betyder att det är bara den bakre motorn som är igång. Kör på normalläget. Och det är för sig 8 grader ute, så att det är ju inte jättevarmt. Och jag tror att det är det som är det stora problemet egentligen. Att batteriet har svårt att bli varmt. Även om vi har kört ganska länge nu. 90 gör inte riktigt att... att batteriet blir varmt. Och likaså när man ligger i och cruisar i 120 så här, då går det inte åt så mycket effekt för att hålla bilen i den hastigheten, utan när det går åt effekt, det är ju nu när man kör på och man gasar till så här, det är ju då det behövs den här effekten. Så att vi får helt enkelt se. 57% har jag batteriet. Då är jag tillbaka här i Uppsala nu, och vi har åkt 107,6 km totalt. Det tog 58 minuter för den som är intresserad. 23,0 kWh per 100 km fick vi till.
Och 42% i batteriet. Enligt bilen ska komma 144 km till. Men nu har jag egentligen den data jag behöver för att räkna ut vad det här blir. Och sen ska vi kolla och jämföra med tabellen. Jag tycker att bilen har dragit väldigt mycket. Jag gissar på att det är ett batteri som inte är helt tempererat. Men det är det ju inte alltid när man ska ut och resa heller. Så att det kanske är bra att se sådana situationer också. Jag är snart tillbaka. Det visar sig att bilens dator visar ganska mycket högre än vad den faktiskt drog. När jag kollade hur många kilowattimmar som hade dragits så blev det en ganska mycket bättre förbrukning. I 90 km så landar vi med en förbrukning på 148 wattimmar per kilometer. Och med 100% av batteriet så skulle det betyda att vi kommer alltså 500 km exakt. Skulle vi använda oss av 80% av batteriet så hamnar vi istället på 400 km. Och 70% av batteriet, det här att man kör ner till 10 och så laddar man upp till 80, då skulle vi landa på 350 km. Bästa jämförelsebilen som jag har här egentligen, det är ju Mercedes EQE. Som jag körde i slutet på augusti med bättre väder, betydligt bättre väder. Det var mycket varmare då. Men den har en högre förbrukning även fast den har sin tvålkoppsform där. Däremot så kommer ju den längre eftersom den har ett större batteri. Det går ju inte att komma ifrån. Det är lite fysikens lagar där. Tar vi en titt på 120-sträckan istället så blev förbrukningen istället 195 wattimmar per kilometer. Alltså under 200. Det här är riktigt bra jobbat från Hyundai får man väl ändå säga. Åker vi med 100% av batteriet så får vi alltså 379 km räckvidd. Och 80% av batteriet så hamnar vi på 303 km räckvidd. Och 70% av batteriet, det här 10-80-spannet som jag pratade om, då landar vi på 266 km. Och igen, om vi kollar med Mercedes EQE så har den en högre förbrukning men den kommer fler mil än vad Hyundai gör. Jag undrar vad Hyundai Ioniq 6 skulle prestera en fin sommardag, lite som när jag körde EQE när det är 18-20 grader varmt i luften och det kanske jag har möjlighet att testa nästa sommar, vem vet. Vill ni se hela min räckviddslista så finns det en länk i beskrivningen till den hela listan utan filter och allting så kan man se alla vintertester och det. Bland annat så kommer man snart i alla fall kunna se en Polestar 2 single motor long range som jag sitter i just nu och ska göra ett räckviddstest på här i veckan. Vill ni se det, då behöver ni prenumerera. Jag kan också avslöja att jag ska åka till Oslo med bilen, eller Norge i alla fall, Gardermoen. Det finns lite spännande saker som har hänt där som jag vill titta på. Det får ni prenumerera på. Om inget annat så hörs vi i en annan video sen. Så har det så fint så hörs vi. Hej på er!